Tänk om jag bara vill vara ihop med honom då? Och inte säga någonting. Och leva normalt. Du är kronprins. Och det är ett privilegium, inte ett... Det där som hände i fredags, det var... Jag ville bara sätta... Jag tänker att vi kanske ska glömma det. För jag sa ju ändå att jag liksom... Att jag inte är sån. Tror du med? Ja, jag förstår. Jag måste gå. Jag vill fortfarande vara kompis. Ja. Gillar han det? Va? Pratar du om? Ja, jag ser att det är någonting. Bror, du gillar honom? Nej, jag vet inte. Men nu är det du och dina framtida barn som kommer att efterträda mig. Det är viktigt att du förstår att du är en förebild nu. Jag förstår. Vill att du raderar våra sms? Va? Jag kan hålla på med det här längre. Simon, jag tycker om dig. Alltså, jag hittat den här. För att allt är fejk. Men jag tycker om dig. Och det är inte inget blåsskydd. Om jag är någon du måste gömma så... Fattar du inte vilket kaos det skulle bli om jag kom ut? Hur fan kan du kräva det av mig? Jag behöver inte det. Jag förväntar dig bara att allt ska vara på dina villkor. Du måste ta det från vad du vill. Och du får ta den tid det tar. Jag respekterar dig. Men du måste göra det själv.